Audio Review. Det bästa med spel är att det inte finns några fastspikade regler om vad ett spel måste vara. Även om de vanligaste historierna i spelvärlden vi får höra handlar om soldater med skjutvapen, finns det ändå en nästintill oändlig mängd samling av spel som inte ens har en tanke på att vara nästa Call of Duty. Och Octodad kan verkligen skryta med att inte ha någonting gemensamt med den serien. Young Horses har med Octodad inte bara visat att det är okej att göra annorlunda spel, utan även att det går att vara nästintill oändligt fantasifull och ändå vinna spelarnas hjärtan. Det är jag som är Hamsten och ni ser på en videorecension från Control Alt Elite. Octodad handlar om en far vid namnet Pappa. Eller det är åtminstone den enda benämningen vi får höra, och det räcker till fullo. Pappa har dock en stor hemlighet som han inte vill ska läcka ut. För pappa är nämligen, hör och häpna, en extrem tidsoptimist. You're not even dressed. Make yourself presentable. She's waiting for you. Detta i kombination med att allt som pappa gör av någon anledning tar extra mycket tid och gärna lämnar varenda rum i en enda röra får en att fundera på vad det egentligen är som gör att resten av familjen står ut med honom. Det är här du som spelare kommer in i bilden. Kan du se till att pappa klarar av sina vardagssysslor utan att någon tycker pappa är för konstig? Varför skulle ett spel om en individs svårigheter i vardagslivet vara någonting som fascinerar oss? Därför att när någonting som vi normalt sett ser som självklarheter plötsligt blir lite extra utmanande, väcks någonting inom oss och vi vill plötsligt kämpa. Någonting så enkelt som att hälla upp mjölk blir plötsligt dagens stora prövning. Och när vi ser hur pappa gör sitt bästa för att klara av dessa uppgifter, samtidigt som hans familj gör sitt bästa för att uppmuntra honom, kan vi inte göra annat än att sympatisera med honom och göra vårt yttersta för att han ska lyckas. Att man gör sitt bästa betyder däremot inte att allt kommer att gå som på räls. Styrningen i Octodad Deadliest Catch är nämligen väldigt speciell. Vi får nämligen bara kontrollera en arm eller ett ben i taget. Picking up soda for the big game, maybe for a big party? Only Gervison's has a soda city big enough to handle all your biggest events. Denna kontrollmetod är inte bara knepig utan även väldigt underhållande, och kontrollen är faktiskt snäppet bättre i PlayStation 4-versionen gentemot PC-versionen som släpptes redan förra året. Förändringarna är små, men de hjälper en del för att man med ganska lite övning ska kunna få någorlunda bra kontroll över pappa. Det är bara en av flera förändringar gentemot tidigare versioner av Octodad. Exempelvis har spelets nivåer mot slutet utökats och förändrats ganska ordentligt, ofta till det bättre. So you think you can beat old Air Hockey Matt at his own game, huh? Bring it. How did you beat me? I've been training for so long. Wagon heel. Förändringarna är däremot inte tillräckligt stora för att berättiga ett nytt köp om man redan äger Octodad Deadliest Catch på något av de tidigare formaten. Young Horses har däremot skapat ett spel som bör upplevas av alla som är introducerade av spel på någon nivå. Till en början kan det verka som att allt det här spelet har att komma med är ren humor, men under ytan finns det en hel del mer och allt är inte helt lätt att beskriva. Octodad Deadliest Catch är inte bara ett lättsamt familjevänligt spel, utan det är också väldigt enkelt att dra paralleller till antirasistiska och mångkulturella budskap. Det var förmodligen inte tanken när Young Horses skapade en huvudkaraktär där dess främsta uppgift var att inte vara perfekt anpassad för vardagslivet.
Men när spelets skurk kommer in i bilden och gör allt han kan för att förstöra för vår vardagshjälte som inte passar in i hans världsbild, blir budskapet väldigt tydligt, även om det aldrig sägs rakt ut. Det är inte speciellt djupa funderingar som väcks utav dessa ingredienser, men i detta fall tycker jag nog att det räcker gott och väl att se en fadersfigur som trots fysiska problem gör sitt bästa för att göra familjen lycklig. Och sånt behövs också i spelvärlden. Det är mycket jag älskar med Octodad Deadliest Catch. Och det jag inte älskar tycker jag bara mycket om istället. Är det någonting som jag blir lite besviken på är det spelets längd. 2 timmar är allt som behövs för att klara äventyret och därefter finns det inte jättemycket att göra förutom att leta efter alla gömda slipsar som finns i spelet. Predators seek out the phosphorescent glow of their prey. Do you have what it takes to hunt in the darkness? I bet you don't. Då jag tidigare spelade Octodad Deadliest Catch på PC har jag möjligtvis blivit lite bortskämd av möjligheten att spela nivåer som communityn har framställt. Och tyvärr finns inte den möjligheten här. Är man däremot inte avskräckt utav den korta livslängden kan jag inte göra annat än applådera åt Young Horses hantverk och hoppas på att vi får se lite mer av pappa i framtiden. You look so handsome.